Hallå där! Då ska jag försöka demonstrera expansionspedalen till Boss Loop Station, både 2 och 3. Den har ju då en stoppknapp och en clear-knapp och en upp- och ner-knapp kombinerat. Jag ska visa här. Man trycker då alltså igång när en spelar loop här. Så vi trycker igång den. För att stoppa, enkelt tryck på stopp. För att radera den, hålla inne den knappen. Där ser ni att den clearar. För att bläddra uppåt, enkelt tryck på upp-ner-knappen. Ser ni att den bläddrar. Och för att gå neråt i ordningen så håller man in den knappen. Där ser ni att den börjar gå neråt. Alltså uppåt. Och hålla in, så går det neråt. Trycker igång loopen igen. Stoppar. Hålla in, så clearar man. Tack för mig.